Ja, hejsan, jag heter Anders Marner och ställt samman den här utställningen som heter Livet, inte bara mitt. Det är ett antal svartvita fotografier som jag har tagit i Boden från ungefär 1963 till 1973, och det skildrar mina intressen och mitt liv i Boden när jag var ung. Det är först på senare år som jag har valt ut bilderna och börjat jobba med dem. Jag har haft dem som negativ i min källare i över 50 år alltså. Och först under pandemin så tog jag upp mina buntar med negativ från källaren och började titta på dem. Det är kompisar, vänner, flickvänner och några utvikningar åt olika håll. Händelser i Boden som jag har fotograferat. Den tiden präglades ju av en ungdomskultur. I Boden fanns det väldigt mycket rockband och popband och så vidare. Och så präglades ju tiden av en allmän progressiv stämning liksom, som jag tycker jag försöker fånga upp på bilderna här. Det var protester mot Vietnamkriget och ungdomsrevolten och majrevolten i Paris som inspirerade. Det är ju helt annorlunda samhällsklimat nu, så de här bilderna har nog kanske ett behov av att ses av en ny generation.